En grupp amerikaner möts regelbundet för att simma i en simbassäng djupt under jord i en amerikansk stad. De kommer från alla samhällsskikt och har det gemensamt att de i världen ovanför känner sig otillräckliga. Men i simbassängen känner de en harmoni och en kravlös gemenskap. En av simmarna är en äldre amerikansk-japanska, Alice, som lider av en tilltagande demens. Ovan jord känner hon att hon har mindre och mindre styrsel på tillvaron. Men i simbassängen under jord så har hon full kontroll på allt. Men så uppstår en spricka i bassängen och en efter en försvinner simmarna. Och så kommer dagen när simhallen stänger för evigt och Alice är hänvisad till ett liv ovan jord. Hon klamrar sig fast vid sina minnen för att inte försvinna in helt och hållet i sin sjukdom. Tydligast är barn- och ungdomsminnena, deporteringen till interneringslägren för japaner. Den där grannen som lovade att skriva när hon deporterades men som aldrig gjorde det. Pojkvännen Frank som övergav henne för en annan. Så småningom placeras Alice på ett demensboende där hennes vuxna dotter författaren förgäves försöker få kontakt med henne. Det här är en mästerlig, smärtsam och samtidigt mycket varm och kärleksfull roman om att stå intill någon som långsamt tappar greppet om tillvaron. Horst Krügers memoar Vårt kvarter handlar också om att överleva ett krig. Men här är det författaren själv som minns tillbaka. Långt efter kriget och Tredje rikets fall så återvänder han till villaförorten Eichkamp där han växte upp. Hans memoar formar sig till en skoningslös uppgörelse med de helt vanliga tyskar som bara följde med strömmen och gjorde Hitlers maktövertagande möjligt. Inga av familjen Krügers medelklassgrannar i Eichkamp var uttalade nazister. Men steg för steg i takt med Hitlers växande framgångar så började allt fler att markera sin lojalitet med Tredje riket. De började göra Hitlerhälsning och klistra hakkors på barnens cyklar, bara för säkerhets skull. När Hitlers maktövertagande är ett faktum vågar ingen i Eichkamp ifrågasätta honom. Lika skoningslös som Krüger är mot sina grannar, lika skoningslös är han mot den egna familjen och sig själv. Öppenhjärtligt beskriver han hur han av omständigheternas spel hamnar i en motståndsgrupp, inte så mycket av egen övertygelse som av kompistryck. Han åker fast, står anklagad för högförräderi, erkänner, frikänns och hamnar vid fronten. Den här boken kom ut 1967 i Sverige och ges nu alltså ut i en nyutgåva. Och det är i en tid när brunsvarta vindar åter sveper över världen. Och det är extra viktigt att minnas.